Bubububau, Facehallon här och Facehoda då. Nej, Face Nunu. Jag är så van att säga Facehoda för vi brukar vara ofta och då brukar vi göra videos. Vad är det här då? En svart prick. I vår posit. Nej, men i alla fall där vi bovlägg 3. Klockan är. Svarta pricken igen. Den är läskig. Den kan attackera oss. När man sover. Nej. Men ni kanske visar på golvet igen. Hejdå.